Nu kan du ta över det där. Okej. Okay. Men vi går kanske åt andra sidan. Jakob Lejonstad. Assisterande domare Roland Nester och Jakob Lejon. Och så hälsar vi välkomna och tackar våra flickor 06 som är dagens bollkallar. Laguppställningarna ser ni i det eminenta matchprogrammet som finns här om ni inte har fått med. Hur vill du göra det? Det är inte det. Hej, det är bra. Det är bra. Publiksiffran tror jag nästan är för året i alla fall. Nytt publikrekord med 180 pers. Och där är matchen slut. Och vi noterar att det blev 1-1.